Vi här på Åbo Svenska Teater gör vårt yttersta för att ditt teaterbesök ska vara så tryggt som möjligt. Alla biljetter läses ut i vår biljettförsäljning inne i köpcentret Hansa. Stanna hemma om du är eller känner dig sjuk. Vi bokar gärna om ditt sällskapsbiljetter till ett senare datum. Vi rekommenderar användning av munskydd. Håll tryggt avstånd till varandra och använd handsprit. Vi har toaletter på alla tre våningar. Ytterplaggen kan undantagsvis tas med in i salongen. Dörrarna till salongen öppnas 30 minuter innan föreställningen börjar. Det som har plats i mitten av raderna ombeds gå in först. Vi säljer ett begränsat antal platser för att garantera säkerhetsavstånden. Kom ihåg att boka pausservering på förhand. Pausen är 30 minuter lång. Vi tar hand om varandra. Varmt välkomna!